Hej och välkomna till Fishland Fly Time Box. Idag ska vi binda en torrfluga, en nattslinde imitation som, det här är en variant på en Streaking Caddis då. Det som man får med i paketet, det är en krok, clean kammer, storlek 6, en lite halvböjd krok som funkar bra till den här typen av flugor, en svart bindtråd, ett kroppsmaterial i form av superfine dubbing, lite CDC i en påse. Och även då det här rådjurshåret då, i en lite ljusare färg. Men vi kör igång. Vi börjar såklart med att fästa kroken i stället. Och fäster sen spinntråden. Ett par millimeter bakom krokögat brukar jag göra. Just får lämna lite plats då sen. Till både till huvudet och till avslutningen. Klipper av den biten av tråd man inte behöver. Går bak med bindtråden en bit bak i krokböjen. Drar ut lite bindtråd. Sen ska vi då dubba upp den här bakkroppen på den här flugan. Börjar med lite lagom med dubbing då så att man inte tar för mycket. När man dubbar så dubbar man åt bara åt ett håll. Mellan tumme och pekfinger. Detta gör att dubbingen sitter bättre. Och blir snyggare. Fäster snyggare på tråden. Sådär. Och sen lindar vi då den här kroppen. Så där brukar jag ungefär gå en 3/5 kan man säga fram på kroppen då för att sen då ha plats till både huvudet och vingen på den här flugan då. För att få lite extra flytkraft så använder jag mig av CDC som en undervinge, vilket jag tycker är ett otroligt tacksamt material som just får torrflugemedel sånt fästa bra, men då som sagt har den här flytkraften i sig. Jag brukar ta en 2-3 stycken CDC-fjädrar beroende på hur stora de är då. Och här låter jag dem gå ungefär bak till där kroken slutar, krokböjen då. Och fäster in med ett par varv framåt. Sådär. Klipper av det jag inte behöver. När man bundit in vingen så är det dags för att göra eller fortsätta med vingen och huvudet på den här nattsländan. Och det gör man med det här materialet, hjorthålsmaterialet då. I första etappen så tar jag en relativt stor bunt just för att få till den här vingen. Ungefär dubbla sizen som på CDC. Sen har den lite underår och sånt. Det kan man dra bort då. Sen ska vingen gå ungefär så där strax bakom kroken. Gör två mjuka varv och sen drar åt. Dra bak håret. Och sen fortsätter jag men tar lite mindre buntar. Få mjuka varv och sen så drar man åt det och då brukar oftast håret som sagt snurra runt lite. Fortsätter, man ska bygga upp det här huvudet hela vägen fram till krokböjen. Ett mjukt eller två och sen drar åt det. Sen trycker jag bak fibrerna efter varje bunt som jag tryckt in då för att få tätare huvud. Ger bättre flytkraft. Ny bunt. Två mjuka och sen drar man åt då. Och då snurrar de här hjorthårsfibrerna runt då. Trycker bak. Fortsätter. Tar en liten bunt.
Här är det viktigt att man inte tar för mycket sen, utan små buntar funkar lika bra. Två mjuka och sen som man drar åt. Och då snurrar som sagt de här då. Man kan rätta till dem lite och sen. Dra bak dem då. Så där. Nu när man har gjort det så är det bara att knyta och sluta. Med något halvslag eller med knuta och sluta en whip finishen då. Och nu då till det lite finurliga. Här är nästan mitt bästa tips att man tar ut den här från städet. Just för att se lite hur man ska då ska klippa till den här flugan. Och jag brukar ta saxen och klippa försiktigt. Snett bakåt med lite vinkel. De här flugorna tycker jag är för övrigt jättesvåra att få till snygga. Men det finns många som är duktiga på det. Var försiktig med saxen så att du inte klipper av för mycket material. Det man kan göra så är beslutet att man tar och drar. Om man inte känner att man riktigt vill huvudet och att man har lite fibrer som sticker upp så här, så kan man ta tag i dem och dra av dem. När man känner att man har en fluga som ser någorlunda bra ut och man är nöjd med den, så ska man inte klippa mer, för då kan det lätt bli att man klipper för mycket. Nu kände jag mig rätt så nöjd med den även om den inte blev helt perfekt. Men de här ska bara flyta och att man kan dra dem i ytan just för att locka upp fisk som tar de här äggläggande nattsländarna. Men det är bara att prova sig fram.